Safety check, check här. Roden är åt rätt håll. Ruddes. Man drar spaken åt höger så ska höger rode titta på en. Höger rode titta på dig, ja. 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 Dra spaken till höger. Så titta höger rode åt mig. Titta höger, ja. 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 Och titta stolpen. Ja, det är... Ja, det är det här upp- och ner-rodret. Upp- och ner-rodret, ja. Ja. Mm, jag ser. Ja. Ja. Mm. Och sen så är det här vifta bort fågel. Fågelbergsrodret. Ja. Mm. Ja. Och sen så har jag den där viften där fram också. Där, ja, den där, ja. Den. Det är den där. Ja. Och sen har vi checkstay här bak. Ja. Stolpen där. Och så får man... Nu tänder han. Nu! Kom igen där! En gång till. En gång till. De är svårstartade de här jävla elmotorerna. Men man kan dra den lite baklänges och sen tända den. Jaha, okej. Okay. Du tar motkompet där. Ja, man ja, du tar en komp. Choka lite så. Precis, nu. Och sen... Nu, jo där, nu kommer. Nu! Perfekt. Nu kommer. Och så har vi de här safety-stolpe. Ja. Det är för att om man nu... Jag slår motorn där så. Så. Kan vi ta om det här? Ja. Så startar man så här. Och skulle man då, utan misstag... Fan, är nästan så här. Han ska vara bakom propellen, va? Ja, bakom propellen. Men det är så jobbigt att slå igång den då. Så jag står här. Ja. Jag står där. Då ska man slå igång den så här. Och skulle man då utan misstag råka ha gasen väldigt högt upp. När den väl tänder, det är då man har de här två. Det är det man har stolparna till? Det är då man har de två. Man håller inte emot propellen med fingret alltså? Det är obra. Okej. Okay. Ja, titta. Och stolparna, perfekt. Ser du? Nu hade du för mycket gas där. Ja. Det var ju tur att du körde på 95 så motorn dog där. Ja. Ja. Hade du haft på 98 oktan hade den gått mycket bättre. Ja. Ja. Ja, jo. Och då får vi ju förstärka stolparna där. Sen kan man köra på V-Power också, då jävla gäller det betongfäste. Ja, då duger ju inte de här VP-rören som står här. Nej. Det här räcker inte då. Då kan man... Om man startar med dåligt... Nu är det dåligt. Nej.